då bara för att den här fick de reda på. Här kommer Manfred, en stor applåd för Manfred. Bra jobbat Manfred. Du ska få en mikrofon. Sådär. Hur känns det? Ja, det är fantastiskt. Sjukt kul. Kan vi göra det igen, säg? Ja, ja. Om två timmar. Ja, det ska du inte göra. Det är lika bra att vinna först. Ja, ja, så är det. Är man av med det? Berätta här. Berätta om denna först. Här har vi då karamelliserad persiljerot. Lite citronpicklade lökar som är fyllda med tartar på innerfilé. Uppsmakar med lite hasselnötter. Vi har inlagd och rå persiljerot. Rått äpple och lite persiljekrasse. Och sen rådjuret då, bakad till 42-40 grader. Lite inrullade hasselnötter, krispig lav och ett riven anklever, jag tänker. Lavi, tävlar du med lavi semin också, eller? Nej. Den dyker upp lite till den här laven. Den är tung i semin. Minns du inte det, Anders? Har du passerat för många rätter nu? Jag är för gammal för att komma ihåg allt. Men hur tänkte du när du kombinerade den här? Är det persiljerot, äpple, någonting som ligger? Jag tänkte mig lite så skog. Känslan av att vara i skogen. Nu är det så kul att rådjuret är från Kalmar län. Jag är från Oskarshamn. Känns det ännu härligare. Få jobba med så härliga produkter. Råvaror. Nej, men jag bara tänkte det. Men du känner att det föll på plats spontant när du rådjur och så bara tänkte du igenom. Ja, men precis. Det är väldigt bra balans i rätten. Harmonisera är inget som stör något annat och krispet är väldigt intressant här. Och bra mod med det råa och tillagade. Om vi tittar på din helle, hur känner du för den? Fantastisk rätt, jag gillar det jättemycket. Du utgår från otroligt mycket blomkål egentligen där. Ja, blomkål är gott. Ja, det är absolut. Nej, men är det det som är, du startade där eller? Jag startade på blomkål, ja. Jag är uppvuxen med blomkål, vi äter det alltid hemma liksom. Och det känns skönt att kunna hitta någon typ av balans hemifrån. Och ja, det var också en väldigt bra harmoni i rätten. Ja, för du har verkligen hittat en härlig balans med man får syrade och så får man friterat och så får man det torkade och sen får man krämigheten. Och där har du även använt lite brunt smör i din blomkålsburgen där liksom. Det var supergott. Hur var det med hällen? Hur har du gjort den? Det var hällristad, du hade rökt den lite va? Äppelspån? Ja, äppelspåns rökt i en rök. Sen tempererade den upp till 35 grader. Sotade den på direkt och sen bara sotade den lite på sidan. Sen var det väl någonting under här? Eller? Ja, det var en picklad blomkål som inlindad i fritters. Då. Och frittersen? Är friterad i kungskavar. Absolut. Två väldigt bra. Det här med vikten på ingredienserna, det känner du att det är ju en lagom vikt. 100 gram funkar ju på tävling. Känner jag, absolut. Men det diskuterades innan om att krabban skulle ta över kanske lite grann från hällen eftersom man tvingas att ha 50-50. Ja, precis. Hur kände du för det? Jag har valt att jobba mycket med krabbsmaken och fisken kommer att smaka fisk för sig själv och kommer med bra i rätten helt enkelt. Ja, jag tycker du lyckades väldigt, väldigt bra med kombinationen där. Bra insats. Jag är så nyfiken. Vad tycker du är det svåraste? För du har nu kört i 5 timmar. Alla har inte varit med och tävlat i årets kock. Jag har inte haft äran att vara i final. Och det är fantastiskt kul att se. Men då vill jag veta, vad är det svåraste tycker du? Vad har varit svåraste med dagens tävling? Ja, när jag skar mig. Ja, jag såg det. Jag sa till Anders, han har skurit sig. Ja. Vem då? Man tappar lite tummen fokus. Är borta. Men sen är det bara att hoppa på hästen igen och köra liksom. Melke Andersson tävlar med bruten fot i Bocuse d'Or, så man kan aldrig... Precis, det är bara att köra. Så länge huvudet hänger med, brukar man ju säga. Ja, men precis. Ja, men det är bra att det var något sånt som var det värsta och att du känner dig nöjd med båda rätterna. Absolut. Så att, nu också bara en fantastiskt trevlig väntan för dig några timmar där eller så. Stort tack, bra jobbat. Tack.